vänta lite. Nej. Va? Okej, men vart är vi ska någonstans? Gud, det här är inte jag tänkt på. Åh herregud, åh herregud, åh herregud. Vänta, vänta. My oh my. My oh my. Hej allihopa, Victoria från Melodifestivalen här. Och idag hänger jag med kändis-tv och Miriam. Hej allihopa! Är det självklart att ställa upp alltså, som Melodifestivalartist? Alltså absolut, när jag var liten, jag har kollat Melodifestivalen sedan jag var liten. Mm. Så det var ju verkligen så här. Jag har alltid velat vara med. Ja men, ska jag vara med i Mello, då måste jag ju göra någonting som jag kan stå för. Någonting som jag verkligen känner är grymt. Och då gjorde vi Save Me förra året. När vi pratade om att vara med igen, då var jag så här: okej, men om jag ska tacka ja till tävlingen, om jag ska vara med, då måste vi hitta en låt som är på samma nivå som Save Me. Så kom den här låten upp på tal. Ja. Och då kände jag bara så här: det här är perfekt. Och så var vi så här, men ska vi vara med direkt liksom, året efter då? Ja. Så bara, men vi kör. Vi kör medan vi redan håller på. Just nu ska vi till något berg, jag kommer inte ihåg vad det heter. Men ska jag sjunga lite? Ja, vi ska spela in det till ett klipp som jag ska lägga upp på Instagram sen. When I'm a thunder, a straight A rounder, looking for trouble wherever I go. And night time is calling, my judgment is falling, and I won't give up till the sun comes up. Min låt handlar om när man känner sig lite vilse i världen. Och man tror att det enda som kan ta en ur det är kärlek. Men om du fick välja en låt som du skulle vilja ha istället för din egen, vilken skulle det vara? Gud, det här är inte jag tänkt på. Jag skulle kanske säga typ Ingrossos. Mm. Den gillar jag. Den tycker jag är rolig. Ja, den är rolig att sjunga. Ja. Det är så jag tänker. Give me that good, good loving. Du har ju gjort en röstdubb också till Vaianas film. Mm. Hur var det att dubba film? Min största dröm när jag var liten var ju att bli en Disney-prinsessa. Oh. Så att när den här chansen kom upp och de frågade om jag ville testa och dubba och göra ett röstprov då som det heter. För den här filmen så var jag bara så här: åh herregud, åh herregud, åh herregud. Vänta, va? För Vaiana? Det är alltså bara, vill ni att jag ska vara henne? Det är liksom, för mig är detta en dröm som blir sant på något sätt. För att nu, ja men jag är en Disney-prinsessa liksom. Och jag älskar Disney, jag älskar den här filmen. Och jag är väldigt lik henne, hur hon är. Hon står vid havet så här. Mm. Och så bara, jag har länge stirrat ut över havet, ända sen jag var liten. Varför vet jag knappt ännu, varje steg jag tar. Ja, vänta nu. Den är fin. How far I'll go heter den på engelska. Mm. Mm. Har du några så här utlandsdrömmar? Eller att du vill liksom till USA eller så? Absolut, absolut. Mm. Jag var i USA i höstas på en promotion-turné och jag kommer åka tillbaka i år någon gång. Och fortsätta. Så att det jag vill utomlands. Den ultimata drömmen liksom, som är högst upp av alla mina drömmar. Det är liksom att åka runt på en arena-turné runt om i världen. Och typ sälja ut Madison Square Garden eller någonting. Det hade varit fett, fett. All I know is that I'm doing my grief. As I'm sleep, I wish that you were here with me. Cause I need some help to save me from myself. And I know I shouldn't think about you, but I do. All the time. Tack för att du har tittat på vår klipp. Och glöm inte att följa Kändis-TVs YouTube och Instagram-kanal. Och glöm inte heller att gilla det här klippet och kommentera här nedanför vad ni vill se mer av. Och glöm inte heller att följa Victorias sociala medier. Vad heter du där? Victoria Johansson på Instagram, WK. Och sen på alla andra medier heter jag Victoria, enkel V och sen J. Massa hår. Så, nu. Tack.